Så är det. Näsank också. Som absolut vill vara med där fram. Rasmus Broberg, heatseger, andra plats, tredje plats igår. Ja, han brukar alltid vara med där uppe och bråka. Toppositionerna, så är han ju fall var med här. Jag är på väg att bli avning här nu. Broberg har fått upp jättemycket ordentligt. Det är Bergqvist. Väldigt isolerad trea. Ute på sista varvet så är han uppe på en fjärde plats. Samtidigt då så det börjar dra ihop sig för Broberg. Kommer att ha 23 poäng. Efter det här, det kommer bli ett väldigt räknande här sen efter 5 omgångar. Det är en omgång som räknas bort. Bemanning till A och B-final. Runner-up med. Hit på Broberg alltså. 23 poäng sammanlagt. 5 poäng till Johan Mäsak.